Hej och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag göra en slide-video. Och där man behöver till är rödkluddar. Så här. Det här har jag köpt på Dollarstore, men jag tänkte om jag köpt den här och museskan där. Men först behöver man rödkluddar. Och det här prinsesskatt. Och sen så köpte jag det här limmet på Dollarstore. Och sen behöver man muggar. Man kan ta glas eller sådär skål, men jag vill inte ha slösa till skålarna, så det är klibbiga i slimet eller en sån där kaksmet där man gör i muggar. Sen får man ha glitter i så här också. Det är det man behöver till att göra slime. Och innan vi sätter igång så glöm inte att trycka tummen upp, så blir jag jätteglad. Så nu sätter vi igång. Och där vi har, eller nu ska vi nummer 1, att man tar en mugg. Jag kommer inte kunna göra slime. Men då tar man en mugg och limmet. Så här brukar jag göra det, för där tycker jag det är mycket enklare. Tar man loss den här. Så man ska gärna underlägga sönder man har på sönder. Oj, den där ska inte sådär. Så jag häller väl i lite någonting. Det här är inte så här lim som är krog, men precis här, ni kan inte se. Det ser väl lite. Så. Oj, det där är tusen. Så jag bara faller ner lite. Så. Nu släpper jag det, så då ser det ut så här. Och då ska vi här i rödkluddar. Så vet jag inte vad jag ska blanda med. Så. Ja, vi återkommer när jag har hittat en sak. Då ska vi ta i här kluddar. Så. Så tar vi i lite. Oj. Hur gör man? Hallå, hur gör man? Oj. Titta upp. Ja, det får räcka så. Och sen ska vi visa kameran. Så ser det ut då. Och sen ska vi blanda. Ja, den här då. Det här är inte så bra att blanda med. Alltså jag tror att jag behöver något annat faktiskt. Så vi ser så här. Först så måste man blanda lite. Så ja. Sen så har jag något bättre och blanda med en sked. Och då ska vi lägga den här på eller på den där underlägget. Så blandar vi. Då ska jag blanda lite. Det ska vara ganska. Vi ska blanda ett litet tag och sen ska vi ta i limsvätska. Så
Så det liknar inte något, men så ser det ut nu. Jag vet inte. Nu ser det liknar något i alla fall. Inte jättemycket, men jag ska blanda lite tag till. Det är bara att blanda och blanda och blanda och blanda. Och sen ska man ta ett tips att man tar på botten också. Och det är väldigt bra. Så, och då ska vi ta in lins. Wow. Då ska vi ta in linsväska. Den här. Oj, den här ska vi brickan. Så ta i lite sånt. Så, och sen kan vi ta lite till. Så här ser det ut. Jag får inte ta för mycket. Så ser det ut. Oh my god, nu är det liknar något. Jag är så himla glad. Jag trodde inte att jag skulle lyckas. Så vi blandar lite. Så återkommer jag när jag är färdig med det blandat lite. Så ja. Jag har sett på Swedish Family, tror att de heter. Men då hade de tipsat oss att man ska ta lite limsväska på händerna. Så vi tar lite. Så. Sen kan vi gå in det. Så vi ska ta lite mer. Så. Sen liksom går vi in. Och sen är det viktigt att man tar det på hela händerna. Så det är verkligen. Så, då har jag gjort det. Och då ska jag hälla ut det smarta slimet. Så det är något liknande. Krusa er. Det ser så här. Sen ser det så här. Så där ser nisslan ut. Och då ska vi ta och hälla ut det här slimet. Så jag ska ta bort allt från det här bordet. Så jag kan få plats och hälla ut det här slimet. Wow. Så jag kommer filma också. Så jag ska... Vi kan ta kameran så. Oj, jag kommer bara lite... Nej, nu fastnar jag där också. Lite lins. Ska gå du.